Det här är inte bara en bil, det är ett sätt att leva. Ja, FNL-räser, Kalahari Ferrari och apgunga. Kärt barn har många namn och fördelarna är många. Den är hyfsat miljövänlig, den tål mycket stryk som helst och så behöver man ingen radio. En viss ljudnivå i kupén hör liksom till och så en 12 hästars motor som gör 0-100 på aldrig. Trots det, jag sitter och en 2 CV en riktigt komfortabel och omtyckt långfärdsbil. How far have you traveled? 1000 kilometers, 1500, I don't know. And what's so special about these meetings? Yeah, it's the people and the cars, of course, and the party. And the party? Yeah, of course. We slept very well at also in Scotland, for example, there were 3 degrees at night. And but there's no heating in this car. No heating, no necessary, absolutely. And it is so nice to see those kind of cars. Everybody's making something special from their cars like we do. Citroën 2 CV tillverkades i 42 år, längst av alla bilmärken i världen. Och även om den ibland beskrivs som ett gungande plåtskjul så är det ingen större trafikfara att färdas i den. Samtidigt så har den statistiskt sett genom åren visat sig vara en av de minst olycksdrabbade bilarna. På grund av att man håller en lägre hastighet och man kör på ett annat sätt och den drar kanske till sig annan typ av ägare. Vad är det som är så speciellt med den här bilen? Ja, men det är väl bara att titta på den. Ja, jag ser det nu. Behöver man säga så mycket mer? Alltså det är ju enkelheten. Det här är ju basic transportation. Det är precis vad man behöver. Inte mer, men heller inte mindre.